Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska vi prova, jag var där på att säga Kylie Skin. För att det här påminner så mycket om Kylie Cosmetics tycker jag. Det är ju då så att Kaja har släppt hudvård och det här är ju superkul. Jag älskar ju verkligen hudvård och gillar att investera också i bättre, vad säger man? Expensive products, så att jag har ju provat väldigt många olika märken från billigare till dyrare. Exempelvis ett märke som jag älskar, det är Peter Thomas Roth, om man uttalar det så. Lite mer så high end, riktigt bra, och Charlotte Tilbury har jättebra hudvård och sådär. Så att jag har ju otroligt höga förväntningar, men jag tror det har väl alla, för att de är väldigt väldigt bra på att hypa sina släpp i sociala medier, och jag har ju så höga förväntningar för de här produkterna just nu. Så vi ska helt enkelt ta och prova dem idag tillsammans, first impression helt enkelt, vad jag känner och tycker nu när jag provar produkterna för första gången. Men det jag tyckte var skitbra, det var ju att de släppte flera serier. Flera serier för olika skin types. Jag köpte någon typ av bundle med massa produkter helt enkelt. Okej, först har vi en sån här till håret. Jag tycker att de här faktiskt är väldigt bra, jag gillar dem. De sitter liksom inte för hårt på huvudet och sådär. Jag har då beställt för normal skin. Vi har en soft cleansing cream, day cream, ultimate hydration toner. Alltså förlåt om kameran skakar, det är mina gigantiska katter som håller på här. Eye makeup remover för den, från den här all skin types. Night cream och awakening eye cream. Kul! Ja, hade det varit roligt med lite vikt på grejerna. Det här är bara en vanlig så här plastförpackning. Hur mycket är det i? 50 ml. Ja, den här är också i plast, men den är lite så här frosted. Jag tycker den här var riktigt snygg. Alltså shit vad det här ser ut som Kylie Cosmetics. Alltså förmodligen det är för att det är rosa och Kylie har ju hur mycket rosa som helst. Cleansing cream. Hoppas den här är bra och liksom inte lämna massa kvar. Ultimate toner. Sen har vi night cream. Ja, den här är mer så här lite hårdare plast. Den här gillar jag, den var snygg. Den ser så stor ut. Men sen när man verkligen kollar så är det egentligen inte jättemycket produkt. Och sen har vi ögonkräm. Som jag har här då. Okej! Dagen till ära har vi mina vad heter det? Eye makeup remover pads. Som jag fick i kalendern. Let's remove my makeup. Som jag har haft på mig typ en timme. Okej. Jo, men jag tycker ändå att den här man behöver inte gnugga så mycket, bara glida över ansiktet. Okej, nu har vi tagit bort sminket. Jag tycker att den var skitbra faktiskt. Nu ska vi ta cleanser. For normal skin, this cream to foam cleanser. Okej. Lite vatten på ansiktet. Cream to foam. Okej. Den var rätt liksom så här rejäl, alltså riktig, vad säger man? Känns nästan som en typ Nivea-kräm. Jag vet inte om det är så mycket foam, men visst ser det ut som att jag verkligen har kladdat Nivea-kräm i hela ansiktet. Jag tycker ändå att huden känns rätt mjuk, trots att vi har både tagit sminkborttagning och rengöring. Vilket lätt kan torka ut huden rätt mycket. Så det är ett positivt tecken. Nu tar vi deras toner då. Nu lägger jag den på en pad, men jag tror de la med händerna. För jag håller lite både och då. Mm. Jag tycker det känns bra ändå. Huden är något smått lite så här irriterad. Jag tror att den, för att den känns lite så torr. Så den vill ha fukt. Vilket är normal. Så vi får väl helt enkelt gå in med, vi kan ta ögonkrämen först då. Jag gillar dock den här. Jag har ett sånt här minikylskåp för hudvård. Så då blir den riktigt så här nice om man låter den ligga där.
Och ögonkrämer, det är jättesvårt att säga. Alltså generellt med hudvård, man måste ju prova det minst en månad liksom för att verkligen ge en review. Och ögonkräm, jag tycker det är skitsvårt. Alltså jag har letat efter en ögonkräm som verkligen gör någonting skitlänge. Och jag tycker det är väldigt, väldigt svårt att hitta någon. Och sen är det också intressant att se sen liksom hur de här hudvårdsprodukterna fungerar under smink. Ifall de förstör sminket eller inte. För det händer ibland med hudvård. Vi tar deras dagkräm då. Leaves your skin smooth and hydrated. Och den är lite så här typ gällig i konsistensen. Doftar lite granna. Jag har inget att säga emot doft och så. Nej men alltså den återfuktar huden absolut. Men frågan är om den slår mina andra produkter jag har i mitt skåp. Så jag tänker jag faktiskt att jag lägger lite av den här nattkrämen. Jag tycker det är lite trevligt. Jag brukar lägga sånt lite på dagen också. Alltså speciellt nu på vintern. För de är verkligen ännu mer återfuktande. Och jag har ju tagit med sådana här night masks. Som jag tar en liten klick och lägger på dagen. För den är ju lite tjockare i konsistensen. Which I like. För att verkligen, verkligen återfukta huden. Och den här konsistensen gillar jag. Åh, jag tror verkligen att min hud kommer kännas, eller se väldigt glowy ut. Nu håller vi tummarna på. Nu har jag låtit produkterna sjunka in lite grann. Och som ni ser, alltså vilket glow och hur fräsch man ser ut. Det är jag faktiskt riktigt surprised över. Jag gillar ju liksom när man ser ut så här efter man har gjort hudvård. För det känns verkligen som att produkterna är så återfuktande. Och I like this result to be honest, alltså. Hur den känns otroligt mjuk. Undrar vilken produkt det var som gjorde det. Alltså jag måste nästan säga att den här rengöringen, den var inte dum. Den var ju inte cream to foam, tycker jag inte. Utan jag tycker att den var en cream cleanser liksom. Men alltså den var så fet att den verkligen rengjorde jättebra. Irriterade inte huden. Men liksom efter man hade sköljt av allting så tycker jag ändå att den lämnade huden återfuktad. Trots att den precis har blivit rengjord. Så att den här ligger absolut i framkant för mig. Sen tycker jag också att ögonkrämen också ligger lite i framkant. Jag hoppas verkligen att den här, att jag kommer gilla den. Och att det typ gör att sminket lägger sig jättebra och sånt här. Det återstår att se. Men so far så tycker jag verkligen att den har återfuktat runt ögonen på mig. Och ögonkrämen, den kostar liksom 300 kronor. Alltså it's really, really expensive. Ja, så jag hoppas verkligen att den gör sitt jobb framöver. Ja. Sminkborttagningen, alltså jag tyckte att den var bra. Man behövde liksom inte gnugga eller någonting, utan det var väldigt lätt att dra bort sminket så. Men jag är väl den som kanske inte tycker att det är superkul att lägga mycket pengar på en sminkborttagning. Den här kostar ju 195 kronor. Vilket är väldigt mycket för en sminkborttagning. Jag köper ju sminkborttagningar för typ 40 kronor. Och det räcker för mig, alltså såhär. Så att jag kommer inte köpa om den här när den tar slut. Men jag tycker absolut att den var bra. Och gjorde sitt jobb bra liksom. Dagkrämen, ja alltså det var en lättare gelaktig typ av dagkräm. Jag känner inget så här wow kring den. Och att den kostar 275 kronor, det är... Nej. Tonern tyckte jag heller inte var något så här superspeciellt. Och den kostar ju 195 kronor. Så att det är också lite pengar. Nattkrämen, den gillar jag. Och jag hoppas att den är nice också när jag använt den under natten. Den kostar ju liksom 325 kronor. Så att better do its work liksom. Och cleansern, den kostar ju 195. Det här är en enda som jag kan tänka är värt det. Tror jag, för att jag har letat länge efter en rengöring som verkligen är bra. Jag har provat så många olika märken, dyrt till billigt och bla bla bla. Den här so far, första användningen, I like. Nu när jag såg priset på den här så bort med den. Så jag säger att mina favoriter, det är cleansing cream och nattkrämen. Det är de som jag tycker man kan köpa för att prova. Jag köpte ju då en bundle som, ja, nypris på bundeln är 1,5 och jag fick den för 1,2. Nej, jag känner inte att det är värt att liksom
köpa hela bundlen. Men alltså att köpa någon produkt och prova, så skulle jag säga att det är de här två. För de gillade jag väldigt mycket. Det jag vill komma fram till är att om man jämför med exempelvis The Ordinary, skitbra kvalitativa produkter, väldigt, väldigt prisvärda, säger man Peter Thomas Roth, mycket dyrare, men också kvalitativa produkter. Trots att Kajas hudvård är dyr, så hoppas jag ju då att de är lika bra som exempelvis Peter Thomas Roth, för där får man verkligen det man betalar för. Det är det jag vill komma fram till. Får man det man betalar för? Och det återstår ju att se när man har provat dem ett tag. Och sen är ju det liksom även smaksak. Liksom jag är inte en person som kommer att lägga 200 spänn på en sminkborttagning varje månad. Däremot så tycker jag att det är värt att lägga pengar på en ren nattkräm eller en cleanser som är riktigt bra. Eller en ansiktsmask. Alltså sådana där saker. Så att vill man prova någon av produkterna så är det inte sminkborttagningen jag skulle rekommendera. Men ni kan jättegärna ta och kommentera vad ni tycker om Kaja Skin. Och ifall ni har beställt någonting, hunnit prova, let me know, ta och gilla den här videon. Om ni tycker om när jag provar nytt från exempelvis Kaja, så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!